Markan vloggen. Och välkommen till en ny, ja just det, vlogg. Alltså vi har precis vaknat. Jag är trött, du är trött Bubbis? Ja jag är trött. Han är här någonstans där igen. Men vi är ju alerta pensionärer. Vi har precis vaknat. Och vi ska gå äta frukost. Sen ska vi gå till poolen eller Fredrik? Vad ska vi göra? Vi går till poolen, ja. Idag är det pepp, hörni. Dra åt pipsvängen, det är... Jag får frukost först, så blir det peppa sen. Frukost först, pepp sen. Vi är lite, jag backar på mig nu. Jag hinner inte fixa håret och ingenting. Eller, fixa håret, men jag vill sätta upp det ordentligt så att det inte går någonstans under dagen. Det är så störigt tycker jag. Jag hade klämma på mig. Jag hade ju en dag där jag inte vloggade, hade vi bara låg vid poolen. Och då hade jag på håret en klämma så här för att jag pallade inte. Så jävla ballade fan ur. Har du ätit då? Eller vad ska du äta? Potatis, korv, bacon och frukt. Vad är det för frukt? Grä. Grä? Okej. Jag har tagit två macka, pålägg till macka, två vattenmelon, två små våfflor. Fredrik stannar kvar där nere, jag måste åka upp och gå på toa och plocka upp och fixa håret lite. Men, Fredrik skulle kolla vad all inclusive... alltså man kan uppgradera det här till all inclusive per dag. Och nu är det två heldagar kvar. Och jag tror att vi inte har några större utflykter kvar vi vill göra. Plus att vi har ju insett att alltså... dagturerna, vi är så trötta så vi är, alltså det går inte och vi har ju bränt oss och... Ja men du vet, du fattar, det är mycket. Så vi vill inte åka på massa med äventyr, bara små äventyr. Och då skulle vi kolla om man kunde uppgradera all inclusive då, de här två sista dagarna när vi ändå är vid poolen. Vi har ju insett att vi spenderar ju mer pengar, Asia, vid poolen och så vidare. Alltså vi har gjort det typ alla dagar, än vad all inclusive bara kostar. Så vi kanske skulle bara ha lagt in det, men jag tror att det är 50 dollar, eller 50 euro per person, per dag, kostar all inclusive för er som undrar. Men vi får se vad Fredrik hittar på. Jag sa det, vi åker skitade på söndag, sa jag. Så om vi lägger på nu och de vill att vi ska betala söndag också, bara, då gör vi inte det. För då går det typ jämnt upp skulle jag säga. Jag vill också säga det, att med all inclusive också så ingår andra saker som typ de andra polarna och sånt på typ systerhotellet och så. Så för jag skulle fråga lite om det. Jag har fått mig ett blått, sexigt, all inclusive armband. Bam. Kostade det 50 per person per dag? 50 per person per dag. Och jag vill bara säga det, Fredrik har nu kommit lite här och berätta för dem. Det är mest Fredrik som har gått till baren för att jag orkar inte rätt mig. Jag tycker att det är rimligt. Ja. Kan du berätta för dem ungefär vad drinkar och sånt har kostat, maten och det? På resorten alltså. På resorten så har det varit mellan 8 och 10 euro för en drink. Med andra ord, vi började dricka 5 var. Ja. Bara. Och sen maten har kostat mellan 8 och 12. Just det. Per person. Vad jävla tofsar. Ja. Och skulle vi ha en öl så var de lite billigare för de kostade 4,50. 4,50. Yes. Så då är det 10 öl istället för 5 drinkar. 10 öl. Klarar jag av att dricka 10 öl, då blir jag mätt. 11. Jag får ta 4 öl och 3 drinkar. Och ingen mat. Ingen mat. Det är inte så, ska du ha mat, då lämnar du till detta. Ja, och det vi har ju då ätit lunch nästan varje dag. Ja. Eller de dagarna, inte typ som igår när vi var iväg med bilen, men annars typ när vi har varit i the vicinity. Mm. Okej, så kommer ni ihåg då, i botten så har vi ju en minimarket och typ ett game room och sånt. Om man går ut här på den här sidan så är det ju då alltså ett hotell, det här hotellet. Och det är det som liksom ägs av samma, eller vad man ska säga. Så man kan vara vid två poolar, jag ska gå över här, det finns en liten här precis. Här är liksom rakt över, här bor vårt hotell, där uppe bor vi någonstans liksom. Här finns det en liten pool. Som vi då nu får vara i, eller hur älskling? Ja. Och det som var bra där är förresten i och för sig att poolen är väldigt mycket skugga nu. Det kan vi komma ihåg. Ja. Men om man fortsätter att gå lite här på sidan då, så finns det ett lite större poolområde. Det som var dåligt med den där lilla där var ju då att det inte var någon bar precis där som man får gå lite. Och det gör väl egentligen inte så mycket, men... Vi ska se om vi kan hitta den stora. Oj vad mycket, stor älskling. Ja. Kolla. Vad vackert. Jättefint.
det är vattengymma gott going on i vattengymma. Vattengympa är igång i poolen. Nu dricker jag min första drink. Klockan är typ 12 nu eller? Ja, typ 12, 11.50. Och det här är en tequila sunrise. Åh, tequila var det där ja. Drink nummer ett. Den var god. Hur är du själv? Makarana. Vad är du då? San Francisco. Banan. Jättegod. Antingen är det vi som är vana människor, Fredrik. Ja. Eller så är vi tråkiga. Det är lite oklart, men vi vill gå tillbaka till vår vanliga pool. Alltså, det var... För det första så var poolen jävligt ofräsch här, i skillnad mot den andra. Den andra i alla fall känns och ser jätteren och fräsch ut. Det var den inte här, kan jag säga. Och väldigt grumlig var den. Väldigt grumlig, väldigt sliskig, väldigt... Nej, we didn't like that. Och sen var det lite allmänt typ så här. Jag vet inte. Det är ibland är det svårt att förklara vad vibesen är. Nu är vi tillbaka vid våran pool. Fredrik skulle gå upp och hämta solskyddet som jag glömde uppe. Jag ska passa till om vi kan få lite skuggis. Fredrik vill ju gärna ligga i skuggan. Punkt. Så här kan man få det. Jag kan få lite halvt. Nu är vi på drink nummer två med våra vanliga. Det var en ny bartender idag. Ja. Vi har haft samma hela veckan, men nu har de bytt. En av grabbarna var kvar, men pinja. Han sa att han gjorde den bästa han kunde bara för mig. Ja. Han flörtade så. Ja. Jag var kvar. Men det var riktigt bra, nu ska jag gå och bada. Nu sitter vi och ska äta lite lunch. Och vi beställde, det fanns bara små öl så vi tog två på en gång. Det här var lika då. Eller? Var det drink 3 och 4 då? 3 och 4. Det räknas öl. Ja. Nej. Jo. Nu pratar du antal alkoholenheter då? Ja. Yeah. Okej, okay. Fredrik bestämmer att ölen räcker. Då kommer jag klara betydligt fler då. Ja. Yes! Det är antalet som är viktigt. Alltså statistiken. Jag beställde något så tråkigt som chicken sticks. Alltså typ nuggets och pommes. Och du då? Sublack. Så här såg min ut. Min var ganska tråkig. Men det var väl lite mer barn. Alltså jag skulle ha tagit kebaben som jag åt här en dag. Okej, så 2,5 bärs till lunch. Nu lever vi inte under någon illusion om att vi inte heller behöver dricka vatten. För det behöver vi. Så nu tar vi en liten vattenbreak. Att ligga lite här och lyssna på min ljudbok innan jag ska bada igen. Det är inte så varmt idag. Eller det är betydligt mindre varmt än vad det har varit de tidigare dagarna. Och så har jag att det var 29. 29 dagar, och det märks verkligen, det är sjukt stor skillnad på så. 29, 33. Alltså verkligen. Ding, ding, ding. Ännu en drink på gång. Alltså detta var vodka lemon. Vodka lemon. Det var vodka i den. Det var vodka i den. Halva glaset vodka. Jag tror dig. Jag känner det på smaken. Ja, halleluja. Efter att jag vloggade i poolen så tog jag en till sån här drink. Så nu är vi på... Jag har helt tappat den nu. Men det jag kan säga är att de är starka på detta hotellet, alltså dra upp pizzängen. Jag säger alltid, du vet, jag blir aldrig full, alltså mina vänner vet, alltså alla som någonsin har druckit alkohol med mig vet att jag tål i stort sett hur mycket som helst. Och det är ju såklart en lögn, jag tål ju inte hur mycket som helst när jag gör det, men jag har väldigt hög alkoholtolerans. Men de här drinkarna, de slår till, så att säga. Men de är goda. I like it a lot. Nu har jag suttit här och sprutat på lite mer solskydd. Framförallt på alla ställena som jag har bränt mig lite på tidigare. Alltså den här är så bra. Jag älskar den här. Jag önskar att den här var helt vattentät. Men jag sprayar mig ofta ändå. Och som sagt, bränderna har lagt sig sedan tidigare. Men jag är fortfarande orolig. Man ska inte utsätta huden för mycket. Jag sitter i full skugga. Fredrik är i poolen där det är skugga. Och drinkar drinks. They are drinkings, så att säga. Jag hoppas att ni... Åh, gud, jag bara är så här bara, har ni inte sett Thailands loggan när Fredrik blir aspackad? Det är en sån dag idag, känner jag bara. Idag kommer vi en... Så är det bara med det. Fredrik kommer drink nummer... Jag har tappat det helt. Sju måste vi göra. Jag vet inte, oj, oj, oj. Oj. Kameran gav vika. Nej, men sju tror jag. Very nice. Hur mår du? Jag mår bra. Nu vill jag packa. Jag har ju spett ut med öl här, så att... Spett ut med öl? Som att det inte är någon alkohol i öl, älskling.
Nej, jämför med din drink, förra drink, så är det ingen alkohol med. Skål, bubbis. En gång till. Skål på det. Okej, okay, jag har pratat i telefon med Natasha och Matilda och min mamma och min pappa i länge. Och jag har druckit, jag har missat en piña colada som inte finns någon videobevis på. Pling, pling. Och nu dricker jag en öl. Och nu börjar klockan närma sig 17 här, runt hörnet när som helst. Så får vi se vad det blir sen. Jag börjar bli lite hungrig nu. Men Fredrik kom precis med chips och salsa. Så jag ska äta lite chips och salsa, tror jag, medan jag dricker upp det här. Fredrik kom tillbaka med öl nummer 63. Men du fick en öl innan också? 63. 62 och 63 då? Jag vet inte fan. Jag har tappat helt... Jag hoppas att redigeringen håller koll på... Ja. Eller nu har jag pratat klart med Matilda i alla fall. Fredrik kom med en salsa och chips. Det var gott. Oj, vad du gungar med kameran. Stilutramen igång nu. Jag vill säga också att ni står på en så här, vad heter det? Solbädd. Solbädd som inte är... Det är inte stabilt. Nej, så jag försöker hålla det stabilt, men det går väl sådär då. Så är det. Hur mår du då? Ja. Lite napp innan middagen, eller? Klockan är rätt mycket, om det är 6 snart. Vi ska vara kvar, jag ska gå bada nu. Ja. För att vi klockan 6 stänger poolen och nu är klockan 17.36. Nej, ni ser inte det där. 17.36. Är poolen? Nej. Det är klockan, inte poolen. Poolen är vad den är. Åh gud, det är snurrigt nu. Jag ser 7 Fredrik när jag tittar på han. Woo! Men du har inte ryggen och tequila ännu? Kanske innan vi går? Ja, då får du skynda dig för att stänga bara en kvart i. Okej. Okay. Fredrik ska gå nu. Ja. Köpa tequila. När jag och Fredrik träffades för 11 år sedan. Det är 11? Ja, det är 11. Mm. Då kunde vi klunka öl som aldrig förr. Och nu vill jag göra det. Sjunger du för mig nu då? Helan går på halvan och gårdbil. Gått nytt då. Nej, jag vet inte. Jag måste ju sluta sjunga, eller sluta dricka när du sjunger. Ja, men jag vet inte. Jo, men du kan ju... Du kan, älskling. Ja, nej. Kom igen nu. Armen i vinkeln. Armen i vinkeln, vinkeln i skyn. Så var det... Nej. Du kan hela armen i vinkeln. Kan jag sjunga den en gång så kan du sen? Ja, gör det. Armen i vinkeln, blicken i skyn. Så var det menat. Vi ska göra enat vårt mål. Alkohol. Skål för den som tål. Skål. Och så hela. Inte så fort. Då hinner jag dricka. Armen i vinkeln, blicken i skyn. Nej. Vi är för gamla, vet du vad? Vill jag dricka? Vill jag dricka min öl så dricker jag min öl. Vlog, you are YouTuber. Yeah, yeah. There you go. Now I will become the most famous and best bartender. And all of Sweden. In Sweden. Sweden, yeah. I want a tequila shot. Okay, we do it together. Yeah, we will do it together. Women power, enjoy guys. Welcome to Rodos. Have fun. Welcome, thank you. Very good. Bartender ville definitivt ta en shot. Det var hela approximately. Det var det han ville. Men han berättade också innan att han slutar här nu. Sen går han till nattklubben. Aha. Sen gatan. Ah. Ska festa hela natten. Ja, okej. Okay. Jag så tog han bjöd i sig en massa folk in. Jag tog en sexa tequila och sen tog jag Fredriks halva, ja. 4. Ja. Och hon som såg bredvid, han bara, vill du ta en shot? Hon bara, jo, men jag kan ta en rom. Och då försökte jag förklara för henne att tequila är det enda som är uppåt. I hela, alltså i all sprit ni kan dricka rent så är tequila det enda som är uppåt. Medan alla annan rom, vodka och så vidare är neråt. Men hon svepte en sexa rom. Ja, men jag tyckte hon var duktig. Ja. Och bartenden var definitivt duktig. Nu har vi gått upp från badet. Nu ska vi gå upp och ta en liten napp innan middag. Det är det bästa med semester. Alltså kan ni förstå? Alltså jag vet inte. Alltså jag tror inte ens att ni har fått vloggat alla enheter. Det här, alla enheterna som ni har sett hittills. Öl, sprit och så vidare. Gumman är packad. Och ni har sett hur mycket alkohol jag förtär under mina vloggar. Alltså jag tål så mycket sprit. Det är min, it's a sense of pride with me.
att jag tål mycket sprit. Men nu är det tillräckligt. Nu har typ alla gått härifrån. Nu stänger poolen. Här kommer Fredrik borta. Nu stänger poolen, så nu ska vi plocka ihop. Jag tänkte att jag skulle ta en shot. Jag vill bara säga det, att jag var tvungen att muta den stackars bartenden. Han hade stängt cashen, men han fick 10 euro för att ge oss, alltså det var 2 grabbar till, Fredrik ville inte ha, för att få en shot till innan han stängde baren. Han fick 10 euro för att ge oss en shot till. Och det värsta är att också jag fick en vodka. Det var ingen liten vodka heller. Nej, men det var 6 där. Det var minst en 6. Och ja, det unnar vi oss. Nu ska vi gå upp och vila innan middagen. Ser du, Fredrik? Det här ser det så lite. Och Fredrik bara, jag sa till... För helvete, Lerman! Jag sa till norskarna som var utanför att jag bara, går ni in? Fredrik bara, för helvete! Nej! Jag behöver plats. Kolla på han. Kolla den här jävla charter. Chartersnubben är igång alltså. Ni som tittar på den här vloggen är väl ändå vuxna allihopa, eller? Jag räknar med att ni är 18 plus. Men jag vill bara säga det att jag och Fredrik gick upp, vi duschade, vi gjorde oss i ordning. Du vet, Fredrik gjorde en öl. Vi gjorde en öl. Nej, men vi gjorde i ordning en öl. Hällde upp en öl. Och sen skulle vi så vila. Som ett vuxet par gör. Och vi rev ner hela, ser ni här? Där ser ni vart väggfästena skulle vara. Och där ser ni. Vi rev ner en styck hylla. Vi ringde till receptionen och de bara, vi kommer upp om en timme eller så. Min ögonskugga över hela väggen, eller över hela golvet. Min highlight, eller min rouge över hela väggen. Mitt läppstift. Hela golvet. Tycker du, Fredrik, att det är ett bra recension inför middagen? 5 av 5. Ska jag visa ryggen? Ja. Som sagt, som ni förstår så skulle vi bara lägga oss och vila. Mm. Ingenting. Och som ni kan förstå så är det lite av en lögn. När vi ser min rygg nu. Är ni redo? Där kan vi se jättefina märken. Det kommer att se jättefint ut väldigt länge. Kommer det vara blått länge? Så snälla, åk på en Rådos all inclusive och slå sönder hela ryggen för all del. Nej men herregud, jag ser ut som att jag har fucking varit i ett slagsmål. Och jag hör hur jag sluddrar liksom. Vad är det här? Jag måste i alla fall göra mig lite ordning inför middagen. Så här kan man ju fan inte se ut. Jag vet inte ens hur jag blev så här full alltså. Drink nummer 1. Vi är på drink nummer 2. Punkt 2. På en gång. Ding ding ding. En ny drink på gång. Så tog jag en till. Fredrik kom med drink nummer. Jag har tappat det helt. Och jag har druckit. Ni har missat en. Pling pling. Och nu dricker jag en öl. Fredrik kom tillbaka med öl nummer 63. Du fick en öl innan också. Thank you. Sen tog jag Fredriks halva. Shot till innan han tänkte bara den. Det är vad det är. Jag vill bara säga det. Nu vet inte jag alls vad jag pratar med kameran och när jag pratar med er. Men de 2 sista shotsen som jag tog med bartender vid poolen. De fucking wrecked mig alltså. Jag vet inte ens när jag var så full senast. Det är typ 10 år sedan, Fredrik. Ja. Alltså jag är full på en fucking nivå alltså. Jag har inte sett dig så här full på jättelänge. Nej men alltså jag ser inte ens. Det här är min... Det här är min bild som jag tänkte lägga upp på Instagram. Alltså jag försökte fixa hela mitt hår, men alltså det fanns inget hopp om mig. Nu, du går in först. Jo men du fixade det till att jättefint. Nej men jag försökte. Nej men alltså snälla, jag ser ut som då. Har du sett såna här, du vet, har du sett rasten? Nej men du, har du sett rasten? Du vet det, ja. Som gick på. En av snubbarna hade en sån här frisyr. Och så ser jag ut. Det är nästan fint. Nu äter vi lite mat, så förhoppningsvis nykter det till lite. Thank you.
jag inte mådde bra. Jag mår fortfarande bra, så jag är bara packad. Det är inte liksom, jag mådde dåligt på något vis. Han tog lite kola till mig. Jag sa att det är nog det jag ska nog inte ha, eller hur älskling? Mer alkohol ikväll. Jag hann bara plocka lite pommes och lite souvlaki. Jag ska gå ett varv till nu. Fredrik har ju plockat goda räkor. Ja. Och det ser ju jävligt gott ut. Var det gott? Jag har inte smakat räkorna än, men det finns mer. Vad tog vi dricka? Bitvin. Visning. Mm. Fredrik kämpar med sina räkor som aldrig förra. Ja. Hur går det för dig, älskling? Det går jättebra. Var de goda? Jag älskar. Jag gillar också räkor, men jag är för full för att äta räkor. Nu har vi ätit middag i alla fall, men jag är... Ja, jag är fan packad, så jag vill åka hem. Eller jag vill åka upp till våning 5, så att säga. Så det är vad vi ska göra. Okej, jag fick i mig exakt 1,1 milligram middag. Jag har två oss. Fredrik, hur många räkor åt du? 30 kanske. Jag kan inte stava medlem. Med M-E-D-L-E-M. Herregud, hörni. Som är och Q och sånt också i. Fredrik åt, hur många räkor sa du nu? Säg igen. 30 kanske. Fredrik åt 30 räkor. Jag åt 2 pommes och en liten kycklingbit. Det är inte det. Alltså jag mår inte dåligt. Jag mår inte illamående. Jag mår ingenting. Jag mår jättebra. Men jag känner ju att jag är packad. Ungefär tequila upp hit. Ungefär här vid hårfästet här. Och då är jag högt hårfäste rätt i, här ungefär. Är jag packad. Och nu bestämde jag mig för att ladda upp min... Vad är det jag gör, Fredrik? Medlemsvideo. Jag håller på att lägga upp en medlemsvideo. Och det är en tutorial-esk video. Alltså som är fokus på att det ska vara mycket så här. Du gör det här därför att använda den här penseln. Wow! Gumman ska ju oavsett... Jag ska stänga här så Fredrik klipper höras. Oavsett gör min hudvårdsrutin, trots att gumman är packeluring. Ni kommer tycka att det är jättekul, och jag tycker att det här är 0% kul att ni får se mig så här packad, men det är vad det är. Jag har redan tvättat ansiktet, det gjorde jag när jag kom upp förut ju, för jag duschade ju. Och jag börjar med en liten BHA, det här är Cloud Water, Gentle Exfoliating BHA Water från Common Clouds. Men du jävlar i helvete. Och vi slängde den på marken. Åh, den får jag aldrig upp igen. Åh. Herregud. Jag vill bara säga det, förutom det faktum. Kolla här, att korken åkte av. Så åkte all produkt över hela jävla golvet. Det kunde man ju se fan på att det var en... Så, jag hällde, jävlar vad mycket, jag häller ut lite. Nu behöver jag beställa en ny sån. Jag kör lite BHA i ansiktet. Tvätta ansiktet innan jag använder syra. BHA är så gött. Jag måste skölja av ansiktet lite, för jag tog så mycket. Alltså den där, kommer den här korken ens göra att den inte räcker. När innerkorken drog åt helvete. Ja, kanske. Okej, lite BHA på ansiktet, sen kör jag de här. Jag har inte så mycket hudvård med mig, för jag trodde typ, jag hade glömt all hudvård. Men jag hittade lite i mitt, i bilen, när vi skulle åka till Grekland. För jag glömde hela den necessären nämligen. Jag kör Paula's Choice Calm-serie. Som också är en toner. Oj, oj. Här är fullt. Över ansiktet. Återfuktande. Sen kör vi Paula's Choice. Vi ska se om ni kan få någon typ av fokus. Men det här är repairing serumet i alla fall. Ifrån Paula's Choice som är fucking fantastiskt. Kan ni förstå att jag... Åh nej, den här är slut! Åh nej, vilket du har det näst sista kvällen. Jag kan nog bryta upp den. Men det här är ett sånt här reparerande serum nu, som bara återfuktar, lugnar. Fucking fantastic. Kan ni förstå att några av mina absoluta favorit hudvårdsprodukter fanns i bilen när vi skulle åka? Vem har ens sån tur liksom? Och mer än så, så kör vi Hydra Memory Hydra Plump Mask.
ifrån Comfort Zone. Den är sjukt trevlig. Så här. Och mer än så, vi klarar inte Margareta full på 56 drinkar. Av. Okej, givetvis dog med batteri, men jag tror att ni made the point. Jag är återfuktad, plumpad, återfuktad. Nu ska jag borsta tänderna och gå och sova. Okej, när ni ser det här nu så är det söndag morgon. Alltså jag vet inte hur mycket vi har behövt censurera ifrån vloggandet med drinkarna. Men alltså, jag var packad på en nivå häromdagen. Jag hoppas att ni tyckte att det var lika kul som jag. Och kom ihåg att ni ska kanske inte dricka alkohol om ni är under 18. Utan jag är ju faktiskt vuxen. Och jag skämtar en hel del om alkohol och så. Men ja, jag dricker varken ofta eller mycket. Förutom typ sådana här tillfällen. Så, whatever. Nu vill jag bara säga att vi sitter, Fredrik, och duschar just nu. Jag har precis duschat. Jag ska precis riva upp min resväska lite och ta fram min hårborste, för idag ska vi åka hem. Och jag tänkte att i den här vloggen, alltså jag hade egentligen från början tänkt att det skulle bli i alla fall en vlogg till. Men eftersom jag var väldigt bakfull igår, alltså jag var inte bakfull, men jag var trött och hänga och så. Vi tittade på film, vi var bara liksom åt och bara hade en jättehärlig avkopplande dag. Jag gick upp, jag vet inte ens när klockan var, långt efter lunch när jag gick upp ur sängen första gången. Eller, för att kissa typ liksom. Jag vill bara säga det, och Fredrik ska få lägga till något om han vill sen, att det här hotellet har varit jätte, så trevlig personal, supergod mat. Och då vet vi inte så mycket om middagarna, för att vi åt ju bara middag här på hotellet den dagen jag var skitfull, och jag åt ingenting för att jag var så full. Fredrik däremot, han åt jättemycket, han tyckte det var jättegott. Allt har varit superbra. Som sagt, de här sakerna som vi egentligen klagar på, du vet att det är ett litet rum och sånt, det är inte egentligen klagomål, utan det är vad det är. Om ni beställer ett helt vanligt dubbelrum, de är väldigt små. Alltså, du har ingenstans att ställa väskor, det finns ingenstans att packa upp. Alltså badrummet är, nu är Fredrik där inne, men alltså jag kan inte sitta normalt på toan för att jag är för tjock. Så typ sådana saker kan vara värt att bara, du vet, notera. Sen vill jag också säga att det enda negativa som jag har att säga, som är ett rent och skärt negativt om det här hotellet, och det här hotellet heter ju då Rhodos Horizon Blue. Vi bokade och betalade via Ving, så vi åker också med Ving hem idag. Och det enda negativa jag har är hur fruktansvärt lyhört det är. Alltså jag tror 15 gånger om dagen att den här då dörren som är ut här är öppen. För att man hör alla som går, man hör varje gång städerskorna, de börjar städa vid typ 7:30 på morgonen. Då är det i alla fall, man hör alla dörrar allting. Så om du sover lättsamt eller är på semester för att sova, då ska du inte åka hit. Alltså det var på en nivå, jag och Fredrik har inte tyckt att det är så farligt, för att ett, vi har ändå gått och lagt oss jättesent. Plus att jag vill inte ändra mina sovtider så himla mycket ändå, för jag måste hem och jobba nu. Fredrik ska åka och jobba också när vi kommer hem liksom om några dagar. Så är det enda klagomålet vi har, Fredrik, att det är lyhört. Är det något annat som är ett rent och skärt klagomål på detta stället? Duschen är jättesmå, duschen är jättesmå. Ja, duschen är jätteliten, toan är jätteliten. Och alltså det är på nivå, alltså jag förstår att när man köper ett så billigt dubbelrum, för som sagt, jag vet inte om jag har sagt det i vloggarna, i alla fall har sagt det på Instagram. Vi betalade ju då resa från Kalmar, halvpension, boendet, you name it, 12 och någonting tusen kronor. För oss båda alltså. Så det är ju en väldigt, väldigt billig resa. Men badrummet där, alltså jag måste gå in, jag kan inte gå in i duschen rakt, utan jag måste gå in så här lite på sidan. Och alltså jag är väldigt stor och tjock och så, men det är ändå, toar är brutalt alltså. De här rummen hade de kunnat göra lite större. Det är väl de sakerna egentligen, men lyhördheten är väl det som jag och Fredrik har haft mest problem med. För vi har ju inte en enda dag kunnat sova typ till vi vaknar ju, eller hur? Nej. Nej men vi har ju liksom vaknat av något. Ja. Du är med i vloggen nu bara så du vet. Hello. Kili. Vänta, ska jag hitta en bra vinkel bara. Kili. Var det skönt att duscha? Ja. Det är inte halvpension vi har. Vi har frukost. Ja, frukost. Ja, vad heter det då? Frukost. Ja, man, bappan har frukost till. Ja. Halvpension är ju lunch också. Ja, jag ville bara avsluta vloggen eftersom jag var pisspackad i förra klippet, så ville jag bara berätta för dem att jag lever och så. Ja. Det blir inga fler vloggar den här resan och sådär. Nej. Det var kul att vi fick ihop några vloggar, tycker jag. Ja, nu kommer jag.
Nu åker vi hem, men vi behöver typ göra så. Jag måste ta fram hårborste bara. Ja. Vi ska vara redo och utchecka de 30 minuter vi inte ätit frukosten. Nej, det måste vi göra. Så nu måste vi skydda på. Tack för att ni tittade på de här vloggarna. Tack Fredrik för att du ville vara med som vanligt. Och sen så börjar vi med, fan, när ni ser den här videon så har adventskalendrarna antagligen redan dragit igång. Ja. Skit. Yes, vi hörs. Puss och kram. Bra.